Matematik grundläggande vux 2. Uppgift 19a. Rita graferna till funktionerna i samma koordinatsystem. Så första funktionen är det här. Vi ritar, sen ritar vi det här, sedan det här. 3 funktioner. Så, hur ritar man då? Man måste ha kanske sånt papper rutat. Så delar man x-axeln som man vill. Varje ruta 1 eller 2 rutor 1 som man vill. Jag har tagit varje ruta som 1. Här är 1, 2, 3, 4, 5. Och här också i axeln graderar man också 1, 2, 3, 4, 5 som man vill. Man kan ju skriva här 1 och här är 2, här 3 och här 4 och här 5. En ruta 1 eller 2 rutor 1. Jag börjar med att rita den där gröna först. 3x plus 4. Och jag börjar med att titta på det här. Plus 4. Plus 4 hittar jag alltid på den här linjen. Jag måste leta efter plus 4. Var är plus 4? Ska jag markera. Så här är 5, så plus 4 är här. Den här punkten är 4. Så jag markerar min punkt. Sedan när jag gjort det så går jag till det tal som är bredvid x till vänster. Här har jag 3. 3 betyder det är k-värde. Och vad betyder k-värde? K-värde betyder linjens slutning. Och vad betyder linjens slutning? Betyder hur är linjen? Är det så? Är det så? Är det så? Är det så? Så, slutningen. Det betyder, 3 betyder att man går ett steg till höger och 3 steg upp. Ett steg höger, 3 steg upp. Så betyder 3. Då går jag från den här punkten som jag har. Jag går ett steg till höger. Sedan går jag 3 steg upp. 1, 2, 3. Då har jag en annan punkt. Ska sudda det här. Jag går ett steg så, 3 steg upp och markerar min punkt även här. Igen om jag vill. Ett steg här, 3 steg upp. Hamnar jag var? Hamnar jag här. Så, det räcker med 2-3 punkter. Sedan tar jag linjalen och drar en linje mellan de här 3 punkterna som jag fick. Ska se om jag kan göra det med för hand eftersom jag inte har någon linjal här. Så gör man. Man försöker göra så rakt som möjligt. Så det här är linjen som är den här. Jag har ritat. Nu har jag ritat den här linjen. Sen kommer jag till den där. Y lika med 3x. Eftersom jag inte hittar någonting här. Precis som jag hittade 4 eller plus 4. Så är det 0. Och 0 betyder att jag går till origo. Här har jag en punkt som jag använder mig av. Så. Och sedan på samma sätt har jag 3 här. Betyder ett steg höger, 3 steg upp. Så härifrån igen går jag ett steg höger, 3 steg upp. Så hamnar jag var. Var hamnar jag? Hamnar jag här. Igen härifrån. Ett steg höger, 3 steg upp.
så hamnar jag här igen. En annan punkt. Nu har jag 3 punkter. Så är det bra att jag använder linjalen för att också dra den här linjen. Så om jag gör så. Det ska vara faktiskt parallell. De här 2 linjerna ska vara parallella om man har linjal. Men eftersom jag inte har eller kan använda så blir mina inte väldigt parallella som ni ser. Sen kommer jag till den här. Igen går jag till -4 och jag letar efter -4 hela tiden. Letar jag på den här linjen, på y-linjen, y-axeln. Var är -4? -4 är här. Här är -1, -2, -3, -4 är här. Då markerar jag min punkt. Här är -4. Och eftersom här är igen 3 betyder 1 steg höger, 3 steg upp. 1 steg höger, 3 steg upp, hamnar jag här, markerar jag min punkt här. Igen, 1 steg här, 3 steg här, markerar jag en punkt till. Och sen är det bara att, som tidigare, att använda linjalen och ha de här 3 punkterna. Som vi ser så är de, inte vi ser, men de ska vara parallella. Parallella eftersom det är samma 3. De är parallella, samma k-värde. Så blir linjerna parallella. Ritar man jättebra så är de väldigt parallella. Men ritar man för hand så gör man lite fel. Och nu har jag ritat alla 3 i samma koordinatsystem. Då är jag klar. Nu går jag till B. B, vilket k-värde har de 3 funktionerna? K-värde alltid går jag till x och det tal som är bredvid x är k-värde. Här är +3, här också +3, här också +3. K-värde är 3 för alla 3. C. I vilka punkter har de 3 linjerna i axeln? Antingen tittar jag här eller så går jag och tittar i grafen. Men härifrån kan jag veta svaret. Det här är skärningspunkten med y-axeln för B. Så jag säger för B +4, för C -4, för A 0 eftersom jag inte har någonting här. Så det är 0. När de säger punkter kanske jag ska faktiskt säga för A ska jag säga 0, 0. För B ska jag säga 0, 4. För C ska jag säga 0, -4. Bästa svaret så. Eftersom de säger punkter. I vilka punkter? Så A, B och C. De här A, B, C. Funktionerna A, B, C. Ha det så bra.